Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video på min kanal. Jajamän, jag laddar upp nu. Jajamän, jag laddar upp mycket nu. Jag vill också bara säga att vi är nära 300 nu. Nu är det bara, ja, typ, jag tror 3-4 prenumeranter kvar. Sen är vi 300 och ja, jag ska ju göra en liten special som jag sa vid 300. Och den kommer faktiskt bli fett, så jag tror att ni kommer gilla det. Jag tror att det kommer bli dunder och ja, det är jättekul att se att ni gillar det jag gör, att liksom att ja, jag får ju så grym respons på mina videos och grejer, och det är nice alltså, det gör mig oerhört glad alltså. Ja. Det där som får vad säger man, motivation att bli större och större och större och bara göra mer och mer videos liksom. Det där liksom, ni som var fantastiska alltså, det där alltså. Jag liksom, bättre fans får man faktiskt leta efter. Nej men alltså, jag är glad att jag har er som är mina tittare alltså. Ni gör min dag helt enkelt. Det är den. Nej men. Jajamän. Alltså idag så tänkte jag göra lite möjligt. Jag tänkte även testa ny snus som jag köpte, eller som jag har köpt. Och det är någonting som jag inte har, tror jag, som jag inte har testat, vet jag. Och det är den här, General, tror man säger. Classic portion, tror jag det är, ja. Ja, men det här, ja. Originalet ska vi se här. Jag tycker att vi öppnar den här. Så. Alltså. Vet du. Alltså lukten är helt okej. Innehållet så. Jag vet jag inte, jag tror att ni ser. Alltså, ja. Jag tycker väl att vi tar den då, så. Ja. Ska vi se vad den här blir då. Lite stor, jag vet inte fan hur den här vart. Men ja. Alltså. Vad stor den här blev alltså, herregud. Ja, alltså det här ser ridiculous ut alltså. Hur kommer det sig att den där var så himla stor alltså? Gud. Alltså, nej men så. Nu gör vi så här. Vi får fan byta alltså, det går ju inte. Ser inte så jävla bra ut om den är för stor liksom. Så, ska vi hjälpa till så. Så ja. Den här var mycket bättre. Alltså, smakmässigt alltså. Ja, alltså jag tycker att den smakar regular som vanligt snus helt enkelt. Och då tänker ni, vad är vanligt snus då? Nej men alltså, den har lite styrka. Man känner att tobaken finns där. Man känner alltså, det är ingen speciell smak. Och det här är ju ändå original och det finns ju hur många sorter av just General som helst. Men ja, det finns även i lösnus och grejer, så jag kanske kommer testa det också. Så att, men att, jag tänkte så här, ja. När jag får tag på väl snus som inte jag har snusat, så vill jag gärna göra en sån här video. Där jag testar det just här, så att ni får liksom min reaktion på den här snusen. Alltså ja, alltså om man säger helt okej alltså. Jag skulle säga, alltså om man ser utsänt med ut. Alltså vad säger man, utseendemässigt. Så, ja, är den här ganska basic eller så här. Alltså, just det, betygsmässigt så får den väl en. Alltså, den får en 6,7 får den. Och i smak. Bara för att det är så här old classic, eller man gillar ju så här classic one, så får den här faktiskt en 7. Så att, nej men det är bara för att den är classic och det gillas. Nej men alltså, ja den här var riktigt grym. Nej men jag tyckte om den, den verkar ju nice. Men jag skulle vilja testa några mer sorter av General, se vilken som, om den här var bra eller om det finns någon bättre av General. Om ni snusar General eller något så här snus, liksom, om ni vet var, liksom, ja, vart det finns och grejer, så kommentera det och sen kommenterar ni vad ni snusar för snus liksom. Och sen kanske jag kan liksom köpa det och testa liksom. Och jag hoppas att ni skulle tycka om det verkligen. Jag tror faktiskt att jag hade tyckt om att, ja, testa det och berätta vad jag tycker och berätta det för er så att säga. Och ja.
Det här var ju en liten spännande snus måste jag säga. Och ja. Ja, vad säger man? Helheten, alltså den är ju helt okej liksom. Och smaken så liksom helt okej. Och det kommer ju komma mycket snusvideo framöver. Kommer det också göra. Liksom det kommer. För att min broder, Arrest Citronen, han ska snart åka, vad säger man, han ska snart åka båt till Riga. Då skulle han köpa lite grejer, så det kommer en video på det också. Liksom. Han sa att han skulle köpa lite smått och gott. Och så, du är så här lite, ja, så, eller vad man säger, det, vad man ska säga. Så att, det kommer ju komma en video på. Och ja, och självklart så, alltså, man kan säga så här, mycket av mina videos som jag lägger upp, jag får ju mycket saker av honom. Han bara, testa det här i en video, liksom. Och då gör jag det, liksom. Man kan säga att han är min lilla sponsor. Nej, men alltså, ja, han är bästa bror, alltså. Liksom, och om ni, liksom, jag tycker att ni kan också gå in på Arias tronen på min broders kanal och liksom kolla på hans videos, prenumerera, visa lite kärlek från mig här. Liksom, jag hade uppskattat det som fan. Liksom, för att han är min broder, han ställer upp och hjälper mig med videos och massa, och inte bara med det, överlag allt annat också liksom. Och bror, om du ser det här, jag hoppas att, i alla fall att du, ja, att du uppskattar det i alla fall. Så att, nej men alltså, ja, och nej men, alltså, jag tycker det är sjukt ändå att vi snart är till 300 prenumeranter här på kanalen. Alltså, det är sjukt. Och alltså, jag sett hur det stigit och grejer. Jag bara, alltså, jag trodde inte mina ögon liksom. Alltså, ni är fantastiska. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Man är tom på ord. Det är man verkligen, alltså, verkligen tom på ord. Men alltså, det är sjukt. Sjukt nice. Alltså, den här supporten, den är ju enorm. Alltså, jag är så himla glad egentligen. Alltså, det finns inga ord att förklara liksom hur glad jag är liksom. Och jag tackar ju självklart att ni står vid sidan. Nej, men alltså, ni kollar mina videos, ni ger mig support och det gör mig extra glad. Alltså, ja, liksom, ja, det går inte att beskriva på bästa sätt att ni är. Jag har sett så många kommentarer, alltså, som ni har skrivit att jag är bäst, att jag är legend. Alltså, jag vill säga ni, alltså, för mig är ni bäst, ni är legenden i allt liksom. Förstår ni vad jag menar? Nej, men alltså, jag var otroligt glad. Men ja, det här blev en liten random video, men jag hoppas i alla fall att ni gillade det. Om ni gjorde det, tryck gärna på prenumerera-knappen, subscribe, så vi når 300, så kommer ni få se specialen, så att säga. För jag vill verkligen släppa specialen, för jag tror att ni kommer gilla det alltså. Och ja, ni får gärna dela den här videon med en vän, så att hade jag blivit extremt glad. Och glöm inte att checka in min broders kanal, Arias Tronen, så hörs vi i nästa video. För ni har det så bra. Hejdå!